Jag är med Peter och Malin. Vi har precis avslutat ett seminarium om kompetensförsörjningsfrågan, hur vi ska behålla framtida talang och sådär. Vad, från ert perspektiv, lite kort, varför är den här frågan så viktig? Men den är väl viktig för att vi vet att vi behöver tänka långsiktigt och hållbart kring vår kompetensförsörjning. Och vi vet att vi kommer inte tillräckligt långt om vi har samma traditionella syn och jobbar med de traditionella metoder vi har jobbat med hittills. Då spelar det ingen roll hur många utbildningar vi skapar, hur många möjligheter vi skapar, om vi inte vet hur vi tar vara på de talanger och den potential vi har i individerna när man behöver snabbt utbilda sig och ställa om till väldigt mycket ny kunskap på kort tid. Instämmer, och det är helt centralt för att vi ska som samhälle och alla våra bolag och offentliga verksamheter ska kunna nå sina mål. Vi måste ta tillvara på alla talanger och den fantastiska potential som finns där ute. Mm. Och vad är lösningen då? Hur gör vi det då? Hur tar vi vara på talangerna? Det krävs mod för att kunna ta tillvara på talangerna. Våga ifrågasätta gängse modeller. Hela vägen upp från styrelse, ända vägen ner till cheferna på golvet. Vi måste våga pröva helt nya saker och fiska i helt nya vatten. Mm. Men jag tror att det finns otroligt många faktorer som bidrar till många lösningar vi kan göra. Men jag tror att vi måste liksom skala bak lite grann och börja i rätt ände och börja omprogrammera lite grann synen på kompetens. Idag är det väldigt smalt att man tittar väldigt mycket på hard skills, man pratar mycket om kunskap och färdigheter, men att kompetens handlar ju egentligen i början och grunden om hur du beter dig, att kunna göra rätt saker. Och det får vi reda allra mest på om vi tittar på personlighet och problemlösningsförmåga. Vad har du för egenskaper med dig och vad kommer du göra? Hur kommer du utnyttja dina kunskaper och din färdighet? Så vi måste bredda kompetensbegreppet. Och sen tror jag att vi måste ta lite lärdomar ändå av pandemin, att våga bredda det geografiska sökläget lite grann. Både inom Sverige men också internationellt. Nu har vi haft rekryteringsprocesser där man inte har träffats överhuvudtaget, utan man har haft en helt digital rekryteringsprocess. Och det har gått jättebra. Det har gått superbra. Ja. Vi anställde 2-3 personer nu under pandemin där ingen träffades förrän anställningen var klar. Mm. Och det har gått superbra.